jag ändå bara svara. Tack. Okej, okay, det var en mer rättslig genomgång från kollegan Karl-Emil, för det är inte min starka sida kort sagt. Utan jag går lite mer in på det vi har avhandlat under de här dagarnas huvudförhandling. Och sen lite ingångsvärde utifrån mitt personliga perspektiv och varför jag kanske har visat känslor i min processföring som jag normalt sett inte gör. Alltså jag brinner för de här frågorna och jag ska förklara varför. Lite kort som en ingång, och det har lite bäring på praxis också utifrån min erfarenhet. Jag träffar de människor som blir utsatta för pressetiska övergrepp och lagbrott. Jag ser vad det är som händer med en människa som blir utsatt för ett drev, som blir utsatt för ett förtal i det offentliga rummet. Jag tror det var vår förra statsminister som beskrev mediedrevet som vårt sista dödsstraff. Och att det dödar någonting i själen. Och jag tycker den beskrivningen är bra, alltså träffande. Jag kan ta på den beskrivningen med utgångspunkt för de människor som jag träffar i en målsägande situation i den här typen av mål. För ungefär 10 år sedan vill jag minnas att det var. Då jobbade jag som biträdande jurist på advokatfirman Altin på Skeppsbron här i Stockholm. Då blev jag uppringd en dag av skådespelaren Mikael Persbrandt som kom förbi kontoret med en löpsedel. Han hade vaknat upp i sin bostad på Värmdö under ett duntäcke och fått veta att på löpsedlarna, Expressens löpsedlar, så var han akut inlagd på alkoholklinik. Han kom in till mig med den där löpsedeln, och det var liksom det mötet, och det här kom i kölvattnet av en tuff separation och så vidare, som jag lät anmäla Expressens dåvarande ansvariga utgivare Otto Sjöberg till justitiekanslern. Och sen satte det igång ett drev, faktiskt ett motdrev mot den dåvarande ansvariga utgivaren från de övriga medierna så att säga. I samband med det målet så satte det igång också en oerhört nyttig och bra debatt. Jag skrev själv på DN Debatt, kommer jag ihåg. En nyttig och bra debatt om pressetik och lagöverträdelser i förtalsmål. Och liksom vi alla hade förhoppningar om att nu kanske det blir bättre. Otto Sjöberg, han liksom, hans karriär, vet inte jag vilket steg det tog, men det försvann. Och efteråt har Thomas Mattsson något år tagit vid. Och det är min bedömning, samtliga ledamöter i juryn, att det har blivit till det sämre. Till det väsentligt sämre. I anledning av Thomas Mattssons inträde till makten, märk väl. För att han har så mycket makt som vi andra som sitter i den här rättssalen bara kan drömma om. 1,8 miljoner läsare har Expressen och deras övriga ägda tidningar tillsammans varje dag. Varendaste dag. Och jag känner bara så här, nu har Thomas Mattsson, ni har hört honom droppa olika namn i det här målet. Det är olika tunga företrädare för det, låt oss säga, publicistiska kollektivet. Det är pressombudsmannen Sigvardsson. Vi har fått höra om Anders Eka. Jag kan lägga till ett namn. Ann Ramberg heter hon. Hon är min generaldirektör, och det är faktiskt en människa som jag har respekt för. Stor respekt. Hon är en människorättsaktivist. En beundransvärd fighter i migrationsfrågor. Hon har fått ta skit av de så kallade näthatarna. Jag vet det. Och varför jag lägger till hennes namn till den listan av etablissemanget, det är för att när pressombudsmannen i det här målet inte klandrade Expressen,
utifrån den här pressetiska försvarlighetsbedömningen, så var hon ute och hyllade pressombudsmannen. Så det liksom, det tar inte slut med fina namn som står på den sidan. Och varför jag lägger till henne, men varför jag tycker också att det inte har så liksom, det är inte den ingången vi ska ha till alla dessa referenser. Det är för att det visar sig i efterhand att Ann Ramberg var med och utsåg pressombudsmannen. Och pressombudsmannen har jobbat 7 år på det företag som äger det som är motparten i det här målet. Och när pressens opinionsnämnd med vändande post avslår Jims talan, så är det lagmannen i den här tingsrätten som skriver under det dokumentet. Och jag känner bara så här, liksom, det har gått hela vägen runt. Makt förpliktar. Och jag har inga namn, tjusiga namn, att lägga till vår sida. Varför då? För att etablissemanget slöt sig runt Thomas Mattsson. Och kvar stod Jim Olsson, 70 år, från Västra Frölunda i Göteborg. Och då är det min instinkt, när han kommer och knackar på dörren, att jag må ogilla hans åsikter så som han har manifesterat dem på internet i de här kommentarerna. Men jag är beredd att gå i döden för hans rätt att uttala dem utan att Expressen ska skandalisera över honom på det sättet som de gör och fullkomligt frisera sanningen. Det är inte okej. Någonstans. Jag säger det, och ni har hört mig komma med gliringar i förhör med vittnet Bas, i förhör med Thomas Mattsson, på ett sätt som man kan få intrycket av att är han inte lite väl cynisk, den där advokaten. Och det är möjligt att jag är cyniker i det här sammanhanget, men jag är också den som har talat med bland annat samma skådespelare som jag omnämnde tidigare när han var i Italien. Och det stod på en löpsedel på Expressen att han var festade med Zlatan på Båstad. Alltså rena fabuleringar i Expressen. Det som de etablerade medierna numera använder som ett honnörsord. De talar i termer av fake news. Det är bara så inne och prata om det, om man är en etablerad publicist. Men vilka är det som håller på med fake news? Om det är på det sättet att en människa inte kan vara med sin familj i Italien utan att man ska hitta på att han super ner sig tillsammans med Zlatan i Båstad. Och de här uppgifterna kommer gång efter annan. Och det är mot bakgrund av de erfarenheter som jag har rakt in i kvällspressen och deras arbetsmetoder, som jag bara säger så här: ge mig namnet på den killen som har skrivit den här kommentaren och ge mig en rimlig förklaring till varför Jim Olssons icke-kommentarer, de falska kommentarer, landade i hans artikel. Men det finns ingen sån förklaring. Det finns ingen rimlig förklaring i det här fallet annat än min cyniska tankegång. Och den tankegången, den ska jag fördjupa mig i nu. Jag vill inleda med att bara, så att säga, peka på de uppgifterna. Och de här uppgifterna som jag redan har dragit sakframställningsvis, jag behöver inte föredra dem i sin helhet. Det jag vill peka på naturligtvis är att det är samma uppgifter, alltså inbördeskriget har redan startat, endast militära insatser och så vidare. Samma uppgifter finns i alla de publikationer som är föremål för det här åtalet. Ostridigt är att det är osanna uppgifter. Ostridigt är att det till, kanske utifrån vårt perspektiv, jag behöver inte säga att det är ostridigt, men vi tycker åtminstone att det är allvarliga uppgifter till sin karaktär när man talar i termer av
starta inbördeskrig endast militära insatser i den kontext, så att säga, våldsbejakande rasism och raskrig som det antyds, va? Vi tycker det är allvarliga uppgifter. Det är uppgifter som går stick i stäv med de allmänt rådande och förhärskande sociala värderingar som vi har i det här samhället. Och hälften vore nog för att bolla problem för en medborgare i vårt samhälle. Jag menar att det är uppgifter som uppenbart är ägnade att utsätta Jim Olsson för andras missaktning. Och det går inte att ta miste på Jim Olssons lidande i anledning av de här publiceringarna. Även om han naturligtvis försöker att visa sig stark. Det kallas för självbevarelsedrift och inget annat. Det är mot den bakgrunden som jag säger två saker. Att presumtionen, utgångspunkten för er bedömning måste vara att det här är förtal. Man bjuder inte på falska uppgifter gång efter annan i så många olika publikationer. Rättar inte dem. Vägrar rätta dem. Och kommer undan med det. Konsekvensen av en frikännande dom i det här fallet är ohygglig. I den bemärkelsen att det ger Expressen och Thomas Mattsson carte blanche. Och klippa, klistra, frisera, vinkla och göra livet till ett rent ut sagt helvete. För människor som de vill fredlöst förklara efter fritt skön. Det är inte okej. Det här är det andra exemplet, så att säga. Här går meningarna isär. Vi säger att det är en osann uppgift med hänsyn till hur man har hanterat, så att säga, det ursprungliga materialet. Så här såg uttalandet ut. Expressen, Mattsson gör på det sättet att de plockar ut, så att säga, de röda orden och lägger ihop det och skapar en mening med en annan kontext, annat syfte, annat innehåll än vad som stod. Den faktiska kommentaren i sin fullständiga ordalydelse i kommentarsfältet publicerades till en artikel som handlade just om butiksägare. Och det är bara att läsa innantill. Jag behöver inte analysera innehållet. Ni har underlaget i era pärmar. Det stämmer inte med det hopklipp som Mattsson ansvarar för. Jag säger också att det här förhållningssättet, det vill säga först använder du dig av falska uppgifter och sen de faktiska kommentarerna vinklar du, friserar, tillsammans gör att det blir än mer uppenbart i min värld att det här ska bedömas som ett förtal och inte en olyckshändelse inför halva svenska folk. De ytterligare uppgifterna, de kommer i webb-tv-programmet i direkt anslutning till de förtalsgrundande publiceringarna. Då syftar jag på det som står i nättidningen, för ordningens skull. Jag tror att era frågor kommer utformas på det sättet. Där Jim Olsson på, nu tar vi bort framsidan och dubbeluppslag, men i nättidningen, i och med att vi har kommit överens om att frågorna ska ställas annorlunda, tror jag, i det här avseendet. Men inledningsvis så kommenterar Mattsson uthängningen om politiker i det här tv-inslaget. Jag vet inte om juryns ledamöter, så att säga, kommer få materialet. Det är ju ingivet som bevisning i målet. Men det jag vill fästa rättens uppmärksamhet på, det är att det är på direkt fråga från den reporter som intervjuar Thomas Mattsson. Frågan lyder: idag går man ut med namn och bild på chefer och en docent. Thomas Mattssons svar är 5 minuter in på det här klippet. Varför vi idag namnger och publicerar namn och bild på icke-förtroendevalda. Det här är människor som ju påstår väldigt grova saker.
som önskar livet ur andra människor. Någon som vi har skrivit idag vill till exempel initiera inbördeskrig i Sverige. Och då försöker Mattsson i rättssalen förmå er att tro att det här kan ju minsann avse någon annan än docenten Jim Olsson som de skrev om exakt samma dag. Som ligger parallellt filmklipp och textmassa. Jag tycker invändningen bara kan lämnas rätt och slätt utan avseende. Och det är uppenbart att Mattsson i det här tv-inslaget utsätter Jim Olsson för ytterligare missaktning. Han återupprepar de förtalsgrundande uppgifterna om inbördeskrig. Men lägger nu även till att han skulle önska livet av andra människor. Vilket är osant. Sen är det ju på det sättet. Och jag kommer komma till det naturligtvis. Och parallellen varför jag gick in på Persbrandt-målet. För att jag liksom känner igen det. Metoden är detsamma. Hur hanterar vi förtalsanklagelser från Expressens sida? Jag kommer komma till någonting om det mer. Jag vill inte lägga ord i mun på juryns ledamöter. Utan läs bara så att säga, de kommentarer som Jim Olsson faktiskt har skrivit. Never give up, never surrender. Lyckliga Sverige finns inte mer. Till melodin Lyckliga gatan. Och islamister ber. Ja, islamister ber. Och islamister är inte samma sak som muslimer. Finns inget konstigt i det överhuvudtaget. Kvinnor skändas och pensionerna försvinner. Och så lägger man de här texterna och pusslar ihop och tar Quisling och så vidare. Carl Bildt kallade Ukrainas förra president på Twitter för Quisling. Quisling, bör man inte lägga den historiska innebörden? Det är ett ord som människor använder helt enkelt i sitt vardagliga språkbruk för att tala illa om den personen. Men att tala i termer av raskrig och så vidare med utgångspunkt från de här formuleringarna och säga att det är samma sak. Jag delar inte den uppfattningen. Men metoden är, och det är så man ska få förstå försvaret i det här målet, att nu ska vi utmåla Jim Olsson som den största islamofoben och rasisten som finns. Och därför är det okej att hitta på. Återigen, vi fredlöst förklarar inte människor i det här landet. Vi kan tycka att han har, som någon journalist sa, sunkiga åsikter. Men det rättfärdigar inte det Mattsson och Expressen pysslar med. Inga av de kommentarer som Jim Olsson faktiskt har skrivit bär med sig ett allmänintresse. Den här typen av konversationer exponerar man inte i dubbeluppslag och framsidor på Expressen. Jim Olsson har publicerat samma kommentarer flera gånger, till exempel det här med Lyckliga gatan, och spridit citat från olika kända svenskar, därav en viss kvantitativ mängd. Och det här nicknamet på Discus har så mycket som en följare. I vissa fall är innehållet uppenbart invandringskritiskt, men det motiverar inte en uthängning. Och jag tycker, för märk väl, jag har inga problem med journalister. Känner hur många som helst. Anna Troberg. Det är en seriös person, en seriös röst i den här branschen. Och hon säger, och så länge de inte ägnar sig åt hot, förtal och uppmaningar till våld, så har de rätt att ha jäkligt sunkiga åsikter. Och jag tycker hon sätter spiken på vad det här målet handlar om. Och det kommer att bekräftas med all önskvärd tydlighet att det är samma åsikt som egentligen Thomas Mattsson själv har. Men han ska liksom stuva till någonting så här i efterhand. Och det är därför han säger som han gör.
uppenbart är att Expressen har gjort den bedömningen, alltså Mattsson, att försvarligheten ligger i de våldsbejakande kommentarerna inbördeskrig, militära insatser, som är falska. Det är uppenbart att de kommentarer Jim Olsson faktiskt har skrivit har friserats kraftigt för att utmåla bilden av honom som en våldsbejakande rasist. Det är uppenbart att publiceringarna är ägnade till att utsätta Jim Olsson för andras missaktning. Och det var som jag sa. Alltså, människor gråter. Men när jag ser Jim Olsson så illa berörd som han var igår, och så hör jag en motpart som säger att han lider ingen skada, om det är någonting som är fräckt, så är det bara den bestridande grunden. Så här var det som det gick till. Radiodebatten 11 december 2013 mellan Thomas Mattsson och Anna Troberg. Debatt om avpixlade publiceringar. Det här ställer Thomas Mattsson upp på för att han vill försvara uthängningen med publiceringarna, och han hänvisar till de osanna uppgifterna. Thomas Mattsson säger: relevansen i att publicera de här ökar ju när kommentarerna är hotfulla och uppmanar till våld. Här finns ju människor som manar till inbördeskrig bland annat. Hela poängen med att hänga ut Jim Olsson, det bekräftar Thomas Mattsson, det var i anledning av de här kommentarerna. Och som om inte det vore nog, tre dagar senare, den 14 december 2013, när han ställer upp i Sveriges Radio P1, programmet Medierna, så fortsätter han återigen förklara sig, försvara publiceringarna med hänvisning till de osanna uppgifterna. Vi har då skrivit här artiklar om människor som vill starta inbördeskrig. Det har man ju inte rätt att skriva anonymt. Det är sannolikt brottsliga påståenden. Och märk väl, distinktionen är precis den som Anna Troberg sätter fingret på. Gränsdragningen. Det är när man pratar våld, uppmanar till våld och liksom den typen av brottsliga påståenden som man omöjligt kan hävda ett allmänintresse. Men utifrån Jims verkliga kommentarer så finns inte det. Man måste klippa och klistra och lägga till sånt som inte stämmer. Och han säger den tredje omständigheten, och det är intervjun på Expressen TV. Tre gånger bekräftar han det vi gör gällande. Det vill säga att för att han skulle kunna rättfärdiga publiceringarna så behövdes det vissa uppgifter. De uppgifterna fanns aldrig. De uppgifterna skapades. Säg inte att Thomas Mattsson personligen sitter och klipper och klistrar. Men någon har gjort det. Majoriteten av alla citat som refereras till i artiklarna är falska uppgifter. Det som de talar om är äkta. Det är ord som de plockar ut ur sin kontext för att få en berättelse om Jim. Skapa bilden av honom. Men majoriteten av textmassan är hänförligt till falska uppgifter. Alla falska uppgifter har en tydlig inriktning på våldsbejakande rasism och hetsande till raskrig. Det sammanfaller med motivet till publiceringarna, det vill säga att man ska hänga ut personer med ett allmänintresse som förevändning. Journalisterna vill, då utgår jag från Christian Holmens vittnesmål,
uppenbart, även om han inte ville bekräfta det på direkt fråga, men i sin fria berättelse eller på fråga från försvaret, så bekräftar han att man ville motbevisa myten att näthatare är unga arbetslösa på landsorten. Man sitter där med ett gäng personer på sitt bord. Jim Olsson, han är pensionär, han är välutbildad och han bor i en storstad. Vi kan spräcka myten om vem näthatan är. Vilket avslöjande. Jim Olsson blir därför intressant. Men kommentarerna, de är inte tillräckligt graverande. Det går liksom inte att få ihop ett allmänintresse på det han rent faktiskt har skrivit. Och så kommer de bara, som en skänk från ovan. Det är inbördeskrig och militära insatser, och mitt i prick så kan man försvara den här publiceringen med utgångspunkt för de falska uppgifterna. Och jag tycker bara, jag kan naturligtvis inte gå i bevisning på att vem har gjort vad och vem har med vett och vilja. Jag kan inte säga det. Men jag tycker bara att sammanträffandet är så anmärkningsvärt i det här fallet att jag nästan bara kan ta på det, den omständigheten. Då hävdar man skälig grund. Och visst kan man ha skälig grund för en felaktig uppgift. Låt oss säga att det kommer in ett mycket tillförlitligt tips på en redaktion. Man kontrollerar det med en annan källa, med en annan person. Man får det bekräftat. Man ringer upp den berörda personen. Man mejlar underlag för publiceringen. Man skickar brev. Man gör allt för att kontrollera sanningshalten. Det är skälig grund vi pratar om då. Det är en uppgift som inte kan vänta, alltså en publicering som inte kan vänta. Då pratar vi skälig grund. Att sortera fel i en mapp och exponera det inför 1,8 miljoner läsare. Det är inte skälig grund. Och märk väl, det här tycker jag är oerhört intressant detalj. David Bas vittnesmål. Underlaget var printscreen på kommentarerna. Theodorik står högst upp. Hur kan det ha blivit fel? Det står Theodorik högst upp. Och Theodorik är det som det står i texten. Hur kan det hamna fel? Det är för mig fullkomligt obegripligt i det här fallet. Och då försöker man, för att vi vill ju naturligtvis veta vem är den här personen. Och den som rent faktiskt har sagt det här, som har skapat det allmänintresse som Thomas Mattsson gör gällande gång efter annan på radio och i webb-tv. Vem är den här personen? Vi får inte veta det. Det har varit 3 år sedan de här publiceringarna skedde. Och då säger David Bas, den som rent faktiskt då uppenbarligen har skapat det här allmänintresse, han exponeras inte, för att han har inte skrivit så många kvantitativa inlägg, som om det skulle vara en parameter. Men när vi stämmer av uppgiften mot Christian Holmén, så säger han att den personen hade inte lika grova, skulle det stå, kommentarer som Jim. Och då skulle det innebära att man var snäll mot Jim med att skriva de här som inte var lika grova som det som Jim själv har skrivit. Och det har jag mycket svårt att se med utgångspunkt för ordalydelsen i de här kommentarerna. Och då kommer vi till det som blir liksom andra spåret i försvaret. Att i målet utmåla Jim Olsson som främlingsfientlig utifrån vad man har gjort. Egna, publicerade, mestadels hopklipp och icke-publicerade kommentarer från den 11 december 2013. Alltså de publiceras inte vid det datumet.
eller andra personers kommentarer är inte skälig grund. Det är inte en framkomlig väg att dra ännu mer skit på Jim Olsson och säga att vi får göra som vi vill. Och varför jag känner igen mig, det var bara déjà vu när jag sitter i den här rättssalen. För det var exakt så de gjorde med Mikael Persson. Men du är ju alkoholist. Jag har ju läst i den här artikeln. Är du inte ett fyllt på krogen och så vidare? Det var taktiken. Att utmåla honom som en alkoholist. Alltså, kunde han ha blivit akut intagen på alkoholklinik? Expressen dömdes för förtal. Och det är exakt samma i det här fallet. Det är kommentarer av Jim Olsson som i efterhand har lyfts fram för att utmåla Jim Olsson som främlingsfientlig är inte av samma karaktär som de falska kommentarerna. Och det var faktiskt också anledningen till att Jim Olssons verkliga kommentarer inte publicerades i full skrift. Och det räcker inte med att utmåla honom på ett visst sätt, så kan man bjuda på falska uppgifter. Sen finns det lite omständigheter i det här målet, och det är liksom inte det som kommer fälla avgörande för om det föreligger skälig grund eller inte, men jag måste bara bemöta dem. Den 10 december, dagen innan publiceringarna, jag förstod det som att, nu har inte jag koll på den här yrkesetiska nämnden, men jag har förstått det som att det var knutet till agerandet den 10 december 2013, när reporten kommer att knacka på dörren hos Jim Olsson. En fråga ställs till honom, är du Theoderic? Jim hänvisar till sekretess, användaravtal och pratar om diskus. Detta berättigar inte Expressen att dagen efter publicera falska uppgifter om Jim Olsson. Hur i hela fridens namn skulle han kunna förstå att här kommer vi med falska uppgifter? Varken före eller efter hembesöket gjordes försök att komma i kontakt med Jim Olsson per telefon, brev eller e-post. Efter hembesöket så skickar Jim Olsson ett e-post till Thomas Mattsson, David Bas, Christian Holmén, som skickades alltså den 10 december 2013, tidsmässigt innan publiceringen. Om man var intresserad av sanningen, då hade man väl svarat på det mejlet åtminstone. Eller vill man servera honom ett underlag att kommentera, stoppa ner det i brevlådan? Det tror inte jag att Expressen skäms för att göra, givet att de åtminstone kunde passera grinden och knacka på dörren med kamera rakt i ansiktet på honom. Jim fick aldrig något svar på e-postmeddelandet. Expressen har aldrig varit intresserad av att få Jim Olssons åsikter. Det handlar bara om en enda sak när de besöker hans bostad. Sanna mina ord. Skandalisera Jim Olsson. De vill ha honom med konstiga grimaserande miner i dörren för att ytterligare utsätta honom från andras missaktning. Vem tror på uppgiften om att de var ute efter något sanningssökande? I närmare 2 års tid har Thomas Mattsson haft möjlighet att ta bort de förtalsgrundande uppgifterna som har legat kvar på databasen expressen.se/gt. 2 års tid. Hur i hela fridens namn kan det vara så svårt att bara ta bort dem? Det här var fel, vi tar bort det. Men man vägrar. Varför då? För det går prestige i frågan. Och man har fredlöst förklarat, Jim Olsson, du har inga rättigheter. Punkt. Det här är ett grovt brott. Utifrån ett spridningsperspektiv, utifrån att uppgifterna är allvarliga. Det här sprider sig lavinartat på sociala medier. Över 5000 delningar första dagen. Det är webb-tv, det är papperstidningar, det är databaser,
gränsen för grovt har passerats med råge. Man kan inte få mer exponering än så här. Och märk väl, alla andra tidningar runt omkring vägrar att publicera namn och bild på Jim Olsson. Det är bara Expressen som bjuder på det tilltaget. Och då kommer det här finliret. De så kallade rättelserna. Och nu ska ju, vad jag har förstått, vi får se på hur frågorna har utformats och så vidare. Jag kommer inte gå in allt för mycket i det, men jag har förstått att det ska vara lite vattentäta skott mellan tryckta och internettidningar. Så när ni diskuterar för er själva tryckta rättelser så ska ni ju inte beakta det som finns i internetbilagan, alltså pilen upp till höger där. Utan om vi tar då det tryckta för sig själv, så är det på det sättet att i samtliga tre tidningar, när man ska vidta den här rättelsen som är en liten, liten spann, som rimligtvis precis ingen bryr sig om skulle jag gissa, så är det på det sättet att ingenstans finns det information om vilka uppgifter som är felaktiga. Inte ens där kan man bjuda på den omständigheten att de här citaten om inbördeskrig och militärt, inte någonstans. Förtalsuppgiften potentiella utpressare, den står ju kvar. Den betonar man ju i den så kallade rättelsen. Utan istället så ska läsaren hänvisas till en URL-adress. Längst ner, läs mer, expressen.se, och sen är det någonting. Skriva in det på någon dator för att komma till en länk. Och när man gör det så smutskastar man Jim. Före citatfel, efter fortsätter man smutskasta honom. If uppgifterna är så pass otillgängliga för läsaren i papperstidningen, otillgängliga, att det kan inte ens betraktas som en rättelse överhuvudtaget. Tillvägagångssättet, för jag börjar närma mig avslutningen, visar på den förslagenhet som förevarit i Mattssons ambition att utsätta Jim Olssons för annars missaktning. Och jag ställde lite frågor om det här, och ta den, alltså rättens samtliga ledamöter, ta den här så kallade rättelsen som finns i internetbilagan. Den är alltså, det är en komisk höjdare ska jag säga. Det är vad det är i sanning. En komisk höjdare. För det är liksom en sida fullt med finstilt text. Och någonstans i det där, det tar liksom minuter. Man ska inte behöva bedriva forskning för att hitta den här rättelsen. Det är inte heller en rättelse. Och det var inte ens en ambition att vara en rättelse. Och svaret från Mattsson är hela tiden. Men pressombudsmannen tyckte att vi, okej, lite synpunkter på pressombudsman, vet du vad? Jag struntar i vad pressombudsmannen tycker om den saken. I sanning säger jag detta. För jag är så trött på när man sluter leden och när det hettar till. Och man kommer med såna här tvärkollegiala bedömningar som är bara så olyckliga. Jag är så trött på det. Och jag vill, och jag menar så mycket jag kan säga någonting i en rättssal, att ni står självständiga i den här saken. För det som har hänt Jim Olsson är inte okej. Okay. Och det spelar ingen roll om den häftigaste juristen eller publicisten i världen tycker som Thomas Mattsson. Det blir inte mer rätt för det. Stå upp för er åsikt. Det är det enda budskapet jag har beträffande ansvarsfrågan. I fallet med Persbrandt, då gjorde Expressen avbön. De gjorde en pudel. Och det var liksom helsidor. Vi ber om ursäkt. Det var för att det var Mikael Persbrandt. Men i min värld ska det inte spela någon roll om målsägaren heter Mikael Persbrandt och är en prisbelönt skådespelare.
eller om han heter Jim Olsson 70 år och är en fattig pensionär i Västra Frölunda. De ska ha samma skydd, båda två. Men det spelade ingen roll. För att Stockholms tingsrätt fann ändå, trots deras stora så kallade rättelser. Och i det här fallet var det rättelser. De döms för förtal ändå. För brottet är fullbordat. Punkt. De förtalsgrundande uppgifterna, märk väl, i relation till påstående om rättelse. Två års tid efter publiceringarna. Uppgifterna har spridits vidare till andra medier. Någon verklig rättelse har aldrig skett. Och det finns så många omständigheter. Att den ansvariga utgivaren personligen tar aktiv del i spridningen av förtalsgrundande uppgifter. Det är ganska sällsynt faktiskt i förtalsmål. Att Thomas Mattsson ställer sig i främsta ledet och utsätter Jim Olsson för andras missaktning personligen. Det är massiv spridning som är exceptionell och exempellös. Man har brännmärkt Jim Olsson för livet. De förtalsgrundande uppgifterna har funnits kvar, precis som jag sa, under två års tid. De förtalsgrundande uppgifterna finns i de digitala upplagorna. För det kan man ändra. Vill han ändra så skickar han bara ett brev till det företaget som förvarar de digitala upplagorna. De finns kvar än idag. Helt oförändrade. Det är allvarlig karaktär på uppgifterna. Tillvägagångssättet i samband med publiceringarna är präglade av särskild förslagenhet och hänsynslöshet. Förtalet är riktat mot en privatperson. Persbrandt var en kändis. Han är van att få skit. Han är van att stå i centrum och till och med bli orättvist behandlad. Och han ska förväntas kunna bli det också. Men Jim Olsson, han är inte rustad för det överhuvudtaget. Och om man använder, jag avslutar med det, hela sin makt till att ge Jim Olsson att trycka till honom och köra över honom, då är det illa på det sättet att det är straffvärdeshöjande, eftersom att han är en privatperson och inte en offentlig person. Thomas Mattsson är dömd för brott i sin gärning. Men då hade han en idé om att det var okej att smuggla in vapen bara man är journalist. Juridiken sa något annat. Jag kan inte åberopa den omständigheten till stöd för ett eventuellt återfall. Men jag är en vän av tanken att bara för att man har kostym och kravatt så innebär inte det att man är fredad från straff i den här världen. Jag kan inte yrka på något specifikt allvarligt straff för Jim eller för Thomas Mattsson. Jag kommer överlåta till rätten att pröva påföljdsfrågan helt och hållet. Men om det är så att ni fäller Thomas Mattsson för ansvar och jag är här i höst igen, då kommer tongångarna vara annorlunda i påföljdsfrågan. För då pratar vi återfall. Tack för mig.